jag kommer ihåg, jag tror förra dagen, typ 15 timmar sedan, stod det på YouTube. Så satt jag i en hörntalare i frysen. Och jag tittar på det efter 3 timmar. Jag slår det på typ 15 timmar. Och det är inget vatten kvar där i. Det här kommer vara lite konstigt. Så jag har det upp. Det är is. Där kan vi se högtalaren. Den är helt stenhård där det är. Jag kommer väl försöka få ut den här isen. Om det ens kommer gå. Is. Där kan jag se magneten. Undrar om den här högtalaren fortfarande funkar efter det här. Det måste vi se. Sen när den har kommit ut ur den här. För som man kan se här. Nej, den kommer rulla ner där. Så den är fortfarande så där konstig med limmet. För det jag kommer försöka krossa sönder den här limmarna. Det ligger vid nixen någonstans. Jag kommer gå ut och ta den. Annars är det skitkallt här ute nu. Nu har jag i alla fall tagit den. Så nu kommer jag kunna smasha den här. Sen kommer jag vänta tills den har helt... tills allting har frysit av. Det här är en jättefin dag idag. Nu ska vi se. Nu har vi en liten varm. Nu måste jag vänta att det kommer rök och det kommer redan rök. Då ska jag göra lite saktare. Sen bara sätter jag den här. Jag tror att det ser en varmt här. Det smälter av isen. Och där kan ni se att jag kommer att vara frys. Och jag är frysad på mina fingrar. Och sådär. Åh! Det var direkt ett hål här. Nu ska ni trycka in. Ser ni hur det rörde sig? Vilket betyder att vi kanske kan testa den inom någon video. Om jag inte destroyar den här. Ja, okej, fast då har ni den. Hej då. Där har högtalaren som har frist i frysen.